Förebild är ju viktigt att ha. Särskilt när man ska lära sig ett hantverk. Och just för beröm av sin förebild betyder otroligt mycket. För man växer ju 3 meter. Det är otroligt viktigt sånt där alltså. Blir man pushad och får beröm så får man ju den här drivkraften och glädjen i jobbet. Och det, alltså, man kan lära sig otroligt mycket bara genom att vara tillräckligt passionerad och engagerad i sitt hantverk, tycker jag. Då kan man lära sig allt. Jag träffade min mormors bror var det, hemma i Blekinge. Och han gjorde så fantastiska skedar och smörknivar. Och då tänkte jag att då kan jag bara gå ut och ta vilken buske som helst, tänkte jag. Trädgården och jag likadant. Och det gjorde jag. Sen blev jag mer och mer intresserad av när jag märkte att det gick med enkla verktyg och göra sånt här. Så jag satt ju hemma i pannrummet och experimenterade själv mycket. Utan förkunskap eller någonting redan jag var kanske 13-14 år gammal. Och sen blev jag ju lite träintresserad då, så jag sökte in på möbelsnickarutbildningen på gymnasiet. Men möbler var inte min grej alls. Jag ville hålla på med lite mindre föremål och just formar och sådär. Så jag kunde stå vid bandputsen och göra smörknivar där på rasterna. För jag tyckte det var dubbelt så roligt som att snickra möbler med maskiner och sånt där. Men där provade jag att svarva för första gången, kan jag säga. Och då märkte jag att det gick ju så snabbt att forma i svarven. Det passar väl mitt temperament också mycket. Jag vill se resultat snabbt. Håller du på med en möbel så det tar ju flera dagar innan man får se resultatet. Och det passar inte alls mig. Jag ska vara nu och snart vill jag se resultat. Efter gymnasiet så gick jag på, då gick jag AMI i Karlskrona och fick reda på en hantverksutbildning uppe i Vindeln i Västerbotten. Vindelns folkhögskolas slöjdlinje. Så då fick jag åka upp där och praktisera. Jag tror det var 2 eller 3 veckor. Och då kom jag på rätt ställe med handverktyg och då var det en hel skola full med människor som jag inte visste fanns. Fler som jag då med samma hantverksintresse. Och där fanns ju verktyg och kunskap och allting. Så jag hade ju bara provat mig själv, eller provat själv då. Utan kunskap och läst mig till lite. Men här fanns ju allt och rätt personer. Så det var ju helt, det var ju, jag kom ju till paradiset där. Va? Och sen med alla gästlärare som kom dit också. Ville Sundqvist bland annat kom ju dit. Svav och Telje. Ikonen kom ju dit där. Ville hade ju svarvkurser på skolan där. Vi hade ju temaperioder på skolan och 6 veckors perioder. Och då kom ju han dit där och hade svarvning med oss. Och det var man ju tvungen till att ta vara på. Och sen hade, jag tror att han kom dit en dag extra också sådär.
och hade lite, pratade både Telge och Teljas levare och Svavning. Men just Svavningen där var ju, det var ju något alldeles fantastiskt att se honom. Man hade ju läst hans böcker innan och allting. Och sen stod han där framför en och man fick fråga vad man ville. Och det var ju det som var starten på min svav. Mitt svavintresse. Vi fick ju vara hur mycket vi ville på skolan. På nätter, vi fick ju vara där dygnet runt i de här lokalerna och svava. Och det gjorde jag. Så jag svavade och sov några timmar och så här. Och sen skulle man ju sköta det vanliga skolarbetet också. Men jag längtade ju mest till kvällen. Då jag fick ställa mig vid svaven. Men där på skolan, där hade de en svarvvideo av en amerikansk svarvare som hette Del Stubbs. Och det var ju en bland de förnämsta svarvarna som fanns då i världen alltså. Och den där svarvvideon den tittade jag på hur många gånger som helst. Jag kunde sitta varandra kväll och titta på och nötte och nötte och nötte och försökte göra likadant som honom. Och sen kom ju Ville Sundqvist då. Och skulle ha lite svarvning med oss och hade den här Del Stubbs med sig, för de var ju bekanta. Så vi fick ju ha en svarvstund där han visade svarvning och jag frågade. Och sen undrade han ju då varför, hur jag kunde veta det där. Ja, så jag har ju sett din film typ 50 gånger, sa jag. Och nu stod ju han här framför mig då. Så nu behövde inte jag fundera och klura längre, för nu får du visa mig, så nu får du visa slipning, allting hur du gör och förklara, och det gjorde ju han då. Och sen visade han att man kunde svarva små miniatyrglas, små tunna saker. Det var så inspirerande, för han sa ju det behövs ju bara en skärande ägg. Det är ju, sen visade han ju bland annat då hur man gör en sån här litet miniglas med en jättestor timmeryxa. Och sen han liksom lekade ut ett litet miniatyrglas på ett ögonblick då, med den här jätteyxan. Och jag tycker det var så pedagogiskt av honom. Ja, så då var man ju, man svävade ju på moln där när man hade träffat honom. Och man blev ännu mer svarvsugen och svarvintresserad. Sen hade ju Ville Sundqvist en svarvkurs hemma hos sig med denna Del Stubb. Det var en helgkurs som vi var på. Så då fick jag ju verkligen utlopp. Så då hade vi en hel helg på oss. Så vi var ett gäng där och vi som träffade honom. Och eftersom jag är handikappad i en armen då, så sa han ju det till mig att du kan ju bara svara med en hand. Det kan du ju inte, jag kan svara med båda men inte så bra. Men då måste du utnyttja och du måste träna upp din arm, sa han. Den enda du har, eller den bästa du har. Så han visade mig hur man skulle göra. Och jag övade och övade och övade och övade. Så jag tänkte, kan han göra det med en hand så måste jag kunna det. Så jag tränade och tränade och svarvade sådana här små profiler och miniatyrglas och så här. Så det var så otroligt behjälpligt för mig där. Sen gör du likadant när du slipar dina verktyg, så. Och det där tog jag med mig, så jag lärde mig att frihandslipa. Jag behövde ju aldrig några jiggar eller något sånt där, utan man bara rullade ju verktyg, precis som när jag svarvade, så bara rullade jag ju verktyg mellan fingrarna och
Sen gjorde jag likadant när jag slipade dem. Så det var ju väldigt behjälpligt. Så det mötet med honom betydde väldigt mycket för mig. Alltså. Otroligt mycket för min vidareutveckling och sådär. Men det är ju inte så mycket jag träffade honom egentligen. Det var inte så mycket, men jag tog ju med mig det han sa och övade på det. Väldigt, väldigt mycket. Men man hade ju den inställningen att om han kan det så måste ju jag kunna det också. Istället för att tänka så att nej, så duktig blir aldrig jag. Nu blev jag ju inte riktigt någon Del Stabs, men jag blev i alla fall duktigare, svavare än vad jag var innan. Och vad jag hade blivit om jag inte hade träffat honom, det är jag väldigt övertygad om. Så det var inspirerande att träffa honom. Sen var han ju så otroligt entusiastisk människa också. Han var väldigt inspirerande och entusiastisk människa. Jag svarvar ju mest skålar och skålar med lock, dosor, urnor kan man kalla dem också. Men just dosorna är väl min lilla specialitet, de här lite inåtsvängda dosorna med lock. De här gamla smörvaskarna som fanns på 1700-1800-talet, det är ju förebilderna som jag har fortsatt att utveckla. Just de föremålen, den här inåtsvängda formen. Fast jag visste ju inte riktigt hur jag skulle göra dem. Jag kunde ju inte urholka dem. Men sen kom jag på ett sätt genom tidningar och utländska svarvfilmer och sånt där. Hur man ska urholka dem. Och då började ju något roligt för mig. För då kunde jag göra det som... Då kunde jag göra former som jag inte visste hur man gjorde innan. Om jag skulle beskriva min kunskap så är det väl... Jag har väl utvecklat svarvningen på det viset att jag använder mig av samma teknik som man har gjort i tusentals år. Fast jag gör det med en maskin istället. Tekniken är egentligen densamma, fast man har ju större möjligheter med en maskin och moderna sjuka och sånt att jobba. Men man är ju inte i närheten och var väl lika duktig nu som de var till exempel på 1600-1700-talet. Då hade ju svarvningen, det var ju renässansen, eller det var ju verkligen guldåldern för svarvningen. Och de gjorde ju de mest otroliga saker, spiralsvarvningar och man svarvade i elfenben och trä och mässing och alla möjliga material. Så de var väldigt drivna de också. Men just nu att man använder sig egentligen av en enkel teknik fast på ett modernt sätt.
kunskaperna i träet är ju viktigt också, särskilt man jobbar med det första man sätter lock på en sak, så måste man ju tänka att allt som urholkar du en träbit, så börjar den ju röra på sig, om den sväller eller torkar, eller det kan vara vilket som, men så sådana kunskaper måste man ju hela tiden lära sig efter. Det lär man sig efterhand ju. Det här mönstret, då har jag tagit fram en liten getfot som jag har suttit och skurit. Ytor älskar jag att hålla på med. Rena former med mycket ytstruktur och sånt på. Det är det som intresserar mig. Rörelsen i formen. Ytorna får lite karaktär. Bland annat med äggoljetemperamålning. Men med lite... När det blir så här lite blanka, slitna dagrar på ytorna. De ser lite medtagna ut. Och jag skär ju borste ytorna ibland med stålborste. Det ska inte bli som en dekor, utan det ska bli en ytstruktur. Det är väl min experimentlusta som har gjort att jag har hållit på och undersöka vad man kan göra med en träyta. Lite nyfikenhet på vilket material kan klara jag av att göra. Skulle jag klara av att göra en sån yta, kan jag tänka. Jag kan se en sten eller läder. Läder till exempel. Snäckskal, frökapslar, löv. Man tittar på yta hela tiden. Sen bakar man ihop det på något vis och sen gör man någonting av det. När man märker att det går bättre och bättre när man övar på en sak, så tycker jag alltid det är roligt. När man ser den här utvecklingen, så det blir bättre och bättre och bättre, och då pushar man sig själv. Ju mer man lär sig och ju mer man kommer in i saker och ting, så blir det roligare och roligare.